Hej och välkomna till Lunchklubben. Idag är det årets fattigaste dag, sägs det, den 24 januari. Men det hindrar inte Uffe Kristersson att slå på stort på ett kalas idag. På regeringskansliets lokaler, eller vad det nu är, om det är i riksdagshuset eller Rosenbad, det vet jag inte. Men det kommer att smaka gott, och jag har skrivit under att jag vill inte betala för hans kalas på Ja, ett sånt här precis. upprop. Man är inte Ja, det är klok. det ena. Sen har vi Turkiet, de Ja, men fan, godkände de Sveriges. skäms inte någonstans ens. Nej, nej, för fan. Turkiets parlament godkände Sveriges NATO-ansökan sent igår kväll. Men det innebär inte att det är klart, för Erdogan ska även ratificera det personligen. Ja, Sen exakt, såg vi exakt. att TV4 nu är till salu igen. Och Ja, alla priser. spekulanter är bland annat Bonnier, Ja. Egmont och Schibsted. Ja. Och prislappen är tydligen, det är rea på TV4. Alla vet. Alla priser, någonting sånt där tror jag Ja, var. de Men sa det för det 11 blir säkert miljarder. Bonnier eller Schibsted som får det då, eftersom de, Ja, ja, det är tack nere på fem Caroline, tror jag, jag ska gissar flytta mitt sex. modem. Nej, så att, och det kommer säkert bli Schibsted eller förmodligen Bonnier som får det här. De äger ju alla andra medier nästan i Sverige, va. Så att lokaltidningar och de stora, va. Så att det här är precis i Ja, linje Bonnier med. sålde ju sin andel i TV4 för ett antal år sedan för 11 miljarder till Telia. Just, Och nu så sägs prislappen vara 5 miljarder, så att vi får se. ja. Telia, det är ju inte privat bara, om man säger så. Det är skattebetalarnas pengar. Ja, det ska jag betyda. Ja. Men du, vi har Ja. uppmärksammat en sak här nu. Skäms, svenska folket. Ni får inte fika, ni får inte dricka kaffe och ta en bulle. Det Ja. går inte. Det är Nej. nämligen, det hotar en klimatkollaps, säger Jaha. forskare på Stockholms universitet. Ja, det är en liten hoppetossa, va, till forskare då, en ung tjej förstås då, då som inte riktigt har kommit ifrån det här med att de vädrar morgonluft, va, när de kan få ett anslag, va. Ann-Charlotte Bunge vid Stockholms Resilience Center på Stockholms universitet också, va. Och jag vet inte att det Resilience heter. Center tror jag de kallar det för. Så det är Ja. samma gäng som är med i AFA och alla sådana här ställen. Ja, det är precis så det är, va. Och den här tjejen då, hon är inte så gammal, men hon har ju hunnit med då. Hon har en sorts doktorprogram, va, men en del andra också. Publikationer, va, exempelvis 2022, saltintag på befolkningsnivå i WHOs Europaregion 2022, en systematisk översikt. Dit går bland annat pengarna, eller till insikter i en planetär hälsoresa i Tyskland 2021. Eller exempelvis modeller för profilering av hållbara livsmedel för att informera utvecklingen av livsmedelsmärkningar som tar hänsyn till natur och miljö. En systematisk översikt. Och det här är de som delar ut pengarna här, alltså Stockholms universitet i det här fallet. Det är faktiskt en statlig myndighet. Och det måste jag säga att jag är inte så insatt i den här med forskningen och de här grejerna. Men det var mer än vad jag faktiskt visste att det förhöll sig på det viset. Men den är också då beroende av externa finansiärer till de enskilda forskningsuppdragen eller forskningsområdena, delegationerna, vad man kallar för avdelningar. Det är 11 stycken på Stockholms universitet och det handlar om flera hundra miljoner sammanlagt. Och det är flera olika bidragsgivare, det är bland annat EU. Men sen är det också exempelvis då statlig, kan jag säga, Vetenskapsrådet. Om man googlar lite grann på de här så kommer man finna lite grann nycklar då till varför det ser ut som eländet som gör i världen. Då. Men även då Wallenbergstiftelsen. Knut och hans, alltså de finansierar tror jag med, ja det är 100 miljoner, någonting sånt där. Wallenberg, hur kan han vara in? Ja, hur kan det komma sig att de är intresserade av det här? Det finns en bakomliggande agenda och de som söker anslag, det var du nämnde det här också tidigare lunchgruppen, va? Eller var på liven. Att 97%, alltså, hur fan blir det nu? De forskarna, va, det är anslagsfinansierat utav sådana här då. Det är ju diverse andra bidragsgivare också som det kallas för bidragsgivare. Men
Men de flesta är beroende av, och de får ett uppdrag alltså helt enkelt. Ja. De vet vad de ska leverera för någonting. Va? De förväntas leverera då, exempelvis ska sluta dricka kaffe va? För att det påverkar klimatet. Va fan, vad håller de på med? Det är ju vegetariskt, det är inte cool. Näst efter rött kött så ska det här vara tot. Med kaffe, bön och Ja, odling. de Fan, placerar kaffe som nummer två efter rött kött och Ja. motiveringen löd att det går åt stora arealer att odla kaffe. Ja, men det är jättebra. Det är ju massa arealer som suger åt sig koldioxid, för det är det vad Ja, växterna gör. exakt. Ja. Men jag förstår liksom inte vad är de? Har de plötsligt spyr ut koldioxid, de här kaffeplantorna? Nej, men sen är det väl så att vi kanske, kaffe är ju känt att det startar igång magen och matsmältningen. Så därför så är det ju bra att ta en kopp kaffe efter man har ätit, tycker jag i alla fall, för det känns Ja. bra. Och då kanske man pruttar också. Det vore Vem ju... finansierade den här forskningen, tror du? Ingen. Som kom fram till det eventuellt? Nej, jag förstår att du spekulerar va, med lite ironi, men det har man anledning att göra verkligen. Va? För det här är inget annat man tror att det är ett aprilskämt på allvar. Tänk att det finns då vetenskapsmän, eller forskare rättare sagt, som håller på att få pengar till sådana här jävla idiotprojekt egentligen. Va? Jag skulle kunna hitta bara i mitt hus och där jag bor ungefär 10-15 olika projekt som skulle vara precis lika upphetsande att få reda på sanningen om. Och mot betalning dessutom, va? Som ofta är en gråzon också hur det finansieras. Va? Och inte sällan så sitter den som sitter med Svarte Petter, det är skattebetalarna. Det gäller även Wallenbergs, ja, heter de här stiftelserna. De tjänar ju pengar på sånt då, som exempelvis krigsindustrin, som i sin tur då finansieras av beställningar, nämligen skattebetalarna. Så det går runt den här vägen. Alltså det mesta går runt på det här viset. Eller också den här bakomliggande mörka agendan som både EU har och andra globalistorganisationer och NGO:er, va? Inte Jag minst har ett World. projekt här, Östen. Jag ska äska pengar, jag ska kontakta Wallenberg. Det här är en partikelprovare för vatten. Just det, ja. Kostar 200 spänn på nätet. Och jag har mätt lite olika typer av vatten och det är lite intressant. Ja, Men förstå. nu talar den inte om vad det är för främmande partiklar i vattenmolekylen. Nej. Den talar bara om hur många parts per million. Och då gjorde jag ett intressant experiment. Vi har renat vatten, kommit ner på ett värde på ungefär 170 på den här mätaren. Ja. Mätte jag mitt kranvatten här i Stockholm, det var faktiskt på 70 parts per million främmande partiklar. Sen kokade jag vatten i en kastrull. Då Ja. fick jag ett högre värde för kastrullen avger partiklar. Ja, aluminium kanske. Ja. Ja, så att Jo. koka i en stålpanna, det är inte att rekommendera för du kan aldrig få den så ren så att den inte tillför en Det förorening. kan inte vara så då också att om du kokar tillräckligt länge så Ja, nu kokade jag i en minskar ju timma. då vattenvolymen från kanske 2 dl till 1 dl, så det blir en högre koncentration. Så kan det Okej. också vara, Ja. men det Då här, tappar du en del vatten. det här är ju ett vettigt forskningsprojekt att testa Det vatten. där kan generera åtminstone 50 miljoner kan jag tänka mig. Jag skickar först inköpskostnaden till Stockholms universitet och sen kan ni stå för det här. Ja, 189 kronor plus frakt. det är bra. Men det var ungefär sådana projekt jag tänkte på också, vad som är jätteviktigt för våra lyssnare, man säger så, våra medborgare runt om i världen. Men det är klart, skämt åsido, visst är det bra med rent vatten. Själv har jag satt in ett vattenfilter för säkerhets skull, trots att vi har hyfsat bra vatten, ska vara det Vi på testade drömvärlden. med just filtrerat vatten jämfört med icke-filtrerat från brunn. Ja. Då blev det filtrerade vattnet betydligt bättre än det som inte var filtrerat. Så att det är självklart, de Ja, men hjälper. då visar det att den här mätaren för 200 spänn inte bara innehåller en slumpgenerator, utan Nej, tydligen. nej. Nej, vi var skeptiska för att den var så billig. Ja. Så både Roger och jag köpte varsin. Mm. Och... Så har vi jämfört dem. Alltså vi testade båda mätarna samtidigt på samma vatten. Okej. Och då Ja, det är skilde bra. det någon enstaka procent i utslag mellan dem. Så då vet vi att Ja, det är bra. det är Det är inget pengat bra utslag. resonemang. Ja. Men har du Det är doppat några din kaffekopp? elektroder här som man sänker ner då. Ja, precis, precis.
mäter. Har du testat att köra ner din kaffekopp och tala Nej. om klimatet då? Sen klimattestade. Nej, jag har inte testat att köra ner den i kaffe. Ja, det kanske Jag gifter skulle sig. inte, jag har kaffe här i koppen, men då blir den ju smutsig, va? Då blir det besvärligt att rengöra. Ja, nej, det, ja, precis. Det kan ju vara ett dilemma då. Men skämt åsido, va? Fast egentligen så är det ju bara, man tror man tar sig för pannan som du och jag brukar säga. Ja. Sådana här forskningsprojekt, liksom, va? Vad kan de mer hitta på, va? Och jag menar, Nya Zeeland, det är där de startar. En av skälen till att sluta käka kött, va? Det är som du säger, va? Just att korna fiser, att det skulle påverka klimatet. Jag menar, det behöver man inte vara, man behöver inte ha en forskningsrapport som kommer fram till någonting överhuvudtaget. Det säger sig själv. Och om man kommer fram till att det påverkar klimatet, då är man en dåre, en idiot eller någon som är mutad av globalisterna som har helt andra bakomliggande agender än att vi ska sluta äta kött, att det ska vara skadligt. Va? Tvärtom, kött är egentligen, det är vegetarisk mat, det är vegetabilisk mat, eftersom de lever bara på grönsaker och vegetariskt. De äter ju inte varandra, en del gör ju det, utan så med andra ord så är då kött, det är en vegetarisk produkt, helt Ja. enkelt. Vegetabilisk, förlåt, vegetabilisk. Ja, du kan inte gå och köpa lejonkött på ICA direkt, va? Nej, exakt. Va? Det finns vissa undantag med kött. Men då håller ju de nere i korna där det finns kor å andra sidan, vilket måste vara bra. Ska jag visa den här också? Så här står det, syns det. TD, S och EC heter just den här modellen. Men det finns lite annat på marknaden också. Vi ska söka oss fram, för det är väldigt intressant att veta vad man får i sig i form av vatten. Vad sa du? TD, S och... Ja, Tore David Sigurd och tecken Erik Cesar. Okej. Okay. Ja, jag ska leta fram den där. Ja, den kan vara trevlig att ha. Ja. All right, det får bli dagens lunchklubb. Nu är jag ledig idag, så jag tänkte faktiskt ägna mig åt att titta på lite idrott. Mm. Som börjar just här klockan strax. Vi kan ju nämna en annan, by the way, lite telegramnyhet bara, va? Nämligen det faktum. En del följer då Trump. Han vann ju igen i New Hampshire i USA i natt. Över den här, vad heter hon nu? Nikki Haley. Nikki Haley, ja, som inte ger upp ändå. Va? Så att, och det är kul, va? Så att han lär nog var på väg mot en promenadseger faktiskt i valet. Jag tror faktiskt det. Det är många det är andra ju som tror det. Intressant om de lyckas få honom bakom lås och bom när han blir president. Ja, han får ju tydligen styra landet även från ett fängelse. Så att, det vore ju först i världen. Det vore kul faktiskt på ett sätt. Ja. Ja, du. Det är samma som i Tyskland. När opinionen går emot kommunisterna, då utlyser man förbud mot konkurrenterna. Ja, mot demokratiska partier, ja. Precis. Det var sån här SVT-reporten eller vad det var för någonting som menar på det, att det är ett hot mot demokratin att folk får rösta på vilket parti de själva vill. Ja. Det kan de måste rösta på rätt parti. Man hör dem inte vad de själva säger. Det, är, att det som sker idag runt om i världen, det är sånt jävla vansinne som man undrar vad fan har de haft i maten eller vattnet för någonting. Alltså, det här är ju riktigt rubbat, alltså, på riktigt. Ja. Var en bra insändare också på News Voice, en annan by the way, Andreas Voss. Just som det, jag såg den. Ställde frågan vad egentligen Sverige håller på med krigshetsen. Ja, och det, den där filmen som First Post från Indien, som du textade, den har fått flera tusen visningar, så det var ju ja, den har fått bra genomslag. Jag har inte textat själv, men jag har låtit YouTube texta den, men jag har liksom kopierat textningen så att det går ganska lätt att göra. Ja, det är ganska intressant, en av världens största YouTube-kanaler. Ja, de har 3,2 miljoner prenumeranter på sin kanal, va? Och det skulle motsvara i Sverige de tredje av hela befolkningen, va? Så att de har ett stort genomslag och säkerligen många mer. Ja, de ställer frågan som vi har ställt. Vad fan håller Sverige på med? Ja, vad håller de på med för någonting, va? Och jag menar, de har ju hela världen som sin bas för att hitta nyheter. Att de plockar upp från lilla skitlandet Sverige, det säger ju en del om digniteten i det faktumet att man har rätt att ställa sig frågan verkligen. Vad fan håller de på med i Sverige? Alltså... Det tycker jag är det mest spännande, va? De ställer samma frågor som vi har belyst i hur många program som helst, va? Fan, 200 år av fred och neutralitet bara sopas under mattan, va? Far åt helvete. Som han säger, även McGregor. Visst var det han som sa det? Vad var det som hände? Vad var det för fel med att ha de här 200 åren i bagaget? Gick det snett, eller?
Ja, Nej, precis. nu är det på väg att gå snett ordentligt. Ja, det är uppenbart. McGregor sa ju precis så som du säger, att vad har neutraliteten, har den skadat Ja, på landet? vilket sätt har den skadat oss? Exakt. Ja, och det går ju inte att svara på den Nej, frågan. det finns inget svar på det, för Nej. den har inte skadat oss. Nej. Men de som skadar oss i Sverige, det är de som sitter vid makten nu. En majoritet av dem gör det. Jag lyssnade på den här Svantesson igår, tror jag det var, på någon debatt om ekonomi. Hon är finansminister. Hon kan inte ett skit om någonting. Nej. Och Hon var ju med då Damberg ska försöka stå och vara där någon klok gubbe. Han kan heller ingenting om finanser och ekonomi. Ja, Eller... tänkte du på Davos eller? Nej, det var ju från Agenda, tror jag. Ja, okej, men här, hon var ju även nere inbjuden och åkte Ja, dit stod till där och ljög. World Economic Forum. Då vet man vad som händer med dem när de kommer tillbaka sen. Men Ja. fullständigt förvridna i skallen, så att säga. Ja, hon drog ju, hon var bara en dag i Davos, sen drog hon till Bryssel och predikade en annan skit. Ja, precis. Ja. Okej, det är allt vad vi hinner med idag. Tack så Ja, det gör mycket vi. för viken, Tack tack för för idag. lyssnandet, så hörs vi utan er. Ciao. Ja, så.